Hallå allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Och idag är det faktiskt min dag att köra Community Day. Alltså den sista, alltså final Community Day-dagen. Så det blir riktigt, riktigt grymt. I lördags var jag upptagen med annat. Så nu är det alltså då söndag. Och vi ska se vad vi ska få för Pokémon nu idag. Och vi har en liten stund på oss att spela faktiskt idag. Jag är inte alltid i världen. Och vi ska gå runt här. Blackieberg som säkert några känner till. Och vi ska se här. Vi ska ha ett ägg på direkt när som kläcks. Och vi ska gå runt, vi ska göra de här fyra stoppen. Och så ska vi gå runt här och se vad vi kan få för fina, fina Pokémon. Så vi ska se här, en Alolan Geodude. Och den vanliga laggen. Jag vet inte hur många som har den här laggen. Min brorsa har också så här, så det, jag tror alla har det. Ja, Ivet är faktiskt helt, helt okej. Okay. Eller väldigt, väldigt bra. Jag tänker att Rockelstoppe har en Bagon på dräkten. Tänk om den hade varit shiny. Den var faktiskt väldigt, väldigt hög. Den var väldigt, väldigt hög. Vi gör så, vi tar en ultra, vi tar den i en jättedålig träff. Och vi har ju ett uppdrag här som vi ska öppna upp med professorn. Ja, men, bättre träff, kom igen. Nu då. Okej, det var ju ja, lika dålig träff igen. Men vi har ju ett uppdrag, jag körde ju lite igår på telefonen, off camera då. Så vi har börjat lite på uppdraget. Som ni ser, 7 Pokémon nu har vi fångat. Och 7 Day Streak fick vi med. Det får jag nästan aldrig med på film, så det är nice. Boom. Vi kollar den här bagonen om den har någon bra IV. Nope. Ska vi se, vi har Team Go Rocket här och här har vi då tränaren, jag vill säga våran professor. Jaja, självklart vi ska fixa det här. Och det är riktigt bra priser alltså. Vi ska bara fånga 19 Pokémon så får vi XP 100, alltså 219 XP. Och vi får 20 Ultra Ball, en Unova Stone och 9 Rare Candy. Så det är sjukt, sjukt bra. Vi ska se här, vi undrar om man kan, vi ska trycka nu på Team Go Rocket, ska vi se om vi kan lura den här, vi går bort. Innebär det att, nej vi ska göra, och jag tänkte så här, ska jag använda mina andra lör, med Mosslur, Glacelur, de här och Metalur. Ser jag alltid fel på dem där, men jag tänkte att det är bra att köra en vanligt lör nu, för då tror jag det kommer vara liksom för det. De här specifika Pokémon nu som spånar mellan 11 och 1 extra mycket. Så jag tänker att då kör vi ett vanligt lure. Annars är det exakt Magnetic lure, Mossy lure och Glacial lure. Okej, vi har den på direkten. Vi har en Ralts. Oh, den är shiny. Det är så himla fint. Den är weatherboosted. Den måste vi dra med en Golden Razz. Det här är ju ass. Vår andra vi trycker på det här eventet. Det är... Oj. Okej, ingen bra träff men vi borde kunna få den ändå. Och ni får skriva i kommentaren hur många nu shinies ni som har spelat både lördagen och idag söndagen. Hur många shinies ni har fått. Nu har jag fått en shiny i alla fall. Och jag spelade ju lite igår. Jag fångade som sagt då. Alltså, jag har fått min 8:e nu. Jag fångade en 7:e. Så jag har alltså fångat 6 Pokémon igår. Så på eventet så är det så här många Pokémon jag har fångat under eventet. 8 Pokémon och den här var redan shiny. IVT är faktiskt bra. Riktigt, riktigt nice. Och vi lörar igång den här. Nästa. Vad har vi mer här nu? Inget som dök upp. Från Chimchar. Det hade varit riktigt nice shiny. Vi rymmer från den. Vi har en Turtwig. Och den var inte heller shiny. Vi har en Mudkip. Inte heller shiny. Tänk om vi får nu. Alltså den här Makahita. Shiny. Det är någon jag har längtat efter. Så länge. Okej, vi har en ytterligare Trapinch. Kunde också ha ett shiny. CP:t var helt okej på den. Vi snurrar på det här stoppet. Och vi ska se vad vi kan göra på vårt vanliga uppdrag. Vi drar och får ett litet klistermärke. Och det var en hiphop. Det var ingenting vi ville ha just nu. Men vi lör upp nästa lör. Så jag tänker nu att vi ska lör upp de här som jag sa och... Det här är inte ens en event, Pokémon. Och se hur mycket shinies vi får under de här lördtiden. Ungefär en halvtimme ska vi spela. Oh, 14 020, den är ganska hög. Men där har vi en, ingen från eventet. Men den kan faktiskt vara shiny. Det var den inte. Och vi kläckte ju ett ägg. Så vi drar på en 2. Jag samlar på mina 10 fortfarande. Självklart. Bombar vi upp. Riktigt, riktigt nice. Det här är 2 Team Go Rocket. Jag kanske funderar att vi ska
köra de här Team Go Rocket. Men jag kanske gör dem off camera, för idag är det liksom allt för final community day eventet. Vi drog ner först när Team Go Rocket. Och det var faktiskt riktigt nice. Det var ju faktiskt, jag vill inte avslöja, men det var, jag har inte den som Shadow Pokémon. Nu Component, jag tror vi har 4 nu tror jag. Så vi börjar samla ihop oss till en ny nu. Och kolla. Åh, Porygon. Och det var ju så nice när jag fick min alltså, Shiny Shadow Sneasel. Det var så himla grymt alltså. Nu ska vi se, Porygonen, vad vill vi ta den med? Vi säkrar upp den med en Golden Razz. Och nu har det börjat regna, så min skärm är blöt. Och nu när man har kastat, nu kan man eventuellt försöka rengöra skärmen lite. Och nu är den då. Nu är den ren i alla fall. Så det är ett bra tips. När man har kastat den, då, alltså när den är på väg att bli fångad, då kan man rengöra skärmen. Inte när man har bollen aktiv, för då kan man liksom kasta en boll. Och då förlorar man bollen. För det kommer antagligen bli dåligt kast om man gnuggar den liksom mot benet. Kivet var ju inte jättebra. Men A4 component, jättebra. Här har vi lite regnskydd, vi står precis över tak här. Chimchar, och vi måste ju fortsätta fånga. Vi tar enkelt med en Great Ball. Och det har börjat regna, vi ska se om vi kan nog gå vidare här och fortfarande ha regnskydd om vi går förbi lite här nu. Vi ska se om vi håller oss alltså mot kanten här. Okej, bra. Då klarar vi ytterligare ett uppdrag. Vi har Trap Pinch. Alltså vi har redan fått en shiny, det är riktigt nice. Det är Trap Pinch igen, vi kan ta det med en dålig träff med en pokeball. Kan mycket väl gå. Här har vi nytt tak. Ja, men klart att vi får den. Riktigt nice. Så då har vi 12 Pokémon. Vi har en Mudkip. Och den är shiny, alltså det är helt otroligt. Den måste vi säkra upp med en Golden Razz. En dålig träff, men det gör ingenting. Och vi har en, och vi har 2, och vi har oss en shiny Mudkip. Riktigt nice. 13 Pokémon fångade också. På 13 Pokémon har vi alltså 2 shiny. Det är riktigt bra. Ivet var tyvärr inte jättebra. Har Venomoth. Svårt att säga det namnet. Vi ska se, vi drar en liten Razz. Den attackerar, då kastar vi. Och den är alldeles mörkröd. Vi hoppas att vi kan få den här. En, och 2, och 3, och där har vi den. Riktigt nice. Okej, nu har vi 14 Pokémon fångade. Och 2 av de här, 14, alltså 12 stycken är de vanliga. 2 stycken räknas som Shadow Pokémon. De räknas ju inte med eventet. Och vi ska se, vi har 5, yes, vi har 5. Vi har en Trap Pinch, och den kunde ju varit shiny den med. Vi tar den bara enkelt, förhoppningsvis. Frågan om vi ska gå runt, nej vi ska nog inte gå runt. Vi kunde gå runt där, men det ska inte spåna någon Pokémon överhuvudtaget. Och som sagt, det börjar regna lite mer nu, så det är lite vanskligt att hålla på och filma. Vi får komma ihåg att snurra på stoppet. Vad var det för Pokémon? Jag trodde det var en gibbel. Det såg ut som en gibbel lite, jag bara. Min första gibbel tänkte jag att man kunde få, men det var det icke. Och nu kör jag ganska mycket med ultraboll som ni ser. Det är bara för att jag vill garantera att jag ska få dem. Jag vill kunna ha så mycket tid till att fånga shinies som möjligt. Men då kan jag helt enkelt strunta i att fånga dem om de inte är shiny. Men jag måste få mina catches. 19 catches. Jag har en Tortwig och vi har en Weezing. Weezing kan vara shiny. Bommar vi bort på direkten. Hoppas på Weezing. Eller vad säger jag? Koffing, vad är det jag säger? Jag tror att jag kan fånga alla. Och så råkar vi trycka på den igen. Klassiskt. Man ska hitta stoppet, ja. Där har vi stoppet. Boom. Och sen tar vi Turtwiggen nu.
3:73. Vi drar med en RAS. Och vi gör med ultraboll igen. Kanske ska börja köra med Great Ball innan min ultraboll tar slut. Ja, men jag är riktigt spänd på att se, alltså, ni som har kört typ i Mall of Scandinavia till exempel, hur mycket ni har fått. Tänk om det är någon som har kört 2 dagar i Mall of Scandinavia. Kört alltså i alla fall mellan 11 till 2, alltså kört 6 timmar sammanlagt i Mall of Scandinavia. Då borde man ju kunna få hur mycket som helst. Vi ska se, där har vi ett liten snurr. Yes, och trap pinchen är icke shiny. Då tar vi en mudkip. Den kunde ju varit shiny. Shiny nummer 2, det var riktigt, riktigt nice. En turtwig, icke shiny. Frågan om vi ska ta. Jo, nu ska ni få se. Nu kommer hända något riktigt, riktigt nice. Boom, en great. Hoppas att vi får den här nu. Kom igen. 2, 3. Yes. Det var ett riktigt, riktigt bra utdelning här. Och där har vi det, kolla. 19 Pokémon fångade. Det är så fantastiskt. Och vi har inget nytt. Frågan är, vi kan gå lite mer hit faktiskt. Medan vi claimar rewarden. Ska vi claima? Jag brukar ju spara en del och sådär. Men klart vi ska claima det här. Det är inte så mycket XP. Så vi behöver ingen luckägg på. Och där claimar vi. Alltså det här är riktigt, riktigt nice. Jag tänker vi går över Unova Stone. Ingen bil där. Bra. Alltså... Så, vad har vi den nu? Celebration 2019. Okej, okay, ja, vi hade ingen. Jag trodde vi skulle komma upp till Pokémon här över övergångsstället, men. Yes. En till Shiny Rolls kunde ju varit riktigt, riktigt nice. Nej, vi ska kolla vidare. Vi har en Totodile som vi kunde fått Shiny. Och vi har en Mudkip och vi har en till Rolls. Och det som är nice med Rollsen, de är ju weatherboosted. Så det är riktigt, riktigt fint. Kom igen. Okej, vi hoppar ur. Jag tänker vi ska dra en liten snabbcheck nu på IV:et här av våra Pokémon. Det är kul att gå igenom lite snabbt. Vi ska se från början. Där. Jag tror det var, nej. Bagon var väl den första för dagen. Ja, Gerudon var ju den första för dagen. Men det är kul att gå igenom så här visen. Nu ska se om vi har fått någon riktigt, riktigt bra. Vi har Bagon då. Vi har Ralton. Kollar vi här, ja. Ja. Ja, nej. Ja, nej. Kunde varit något, nej. Ja, nej. Nej. Ja, nej. Ja, men varför inte liksom? Ja, en fin tredje shiny. Helt underbart. Tänkte så här, ja men den här Chimchar'en kommer ju inte vara shiny. Alltså, var den det? 3 shiny, alltså jag är riktigt, riktigt nöjd. Och vi har spelat i 38 minuter. Nej, vi har spelat i runt 30 minuter. Och nu tror jag luren ungefär borde ta slut. Vi ska se, Chimchar hoppas på ett riktigt, riktigt bra IV. Sen vill jag ju bara påminna, 15 attack i alla fall. Men det är ingen idé egentligen att jag påminner, men för alla andra i community event. Speciellt det här nere, här är så här ett final-event. Att passa på i Volvala nu så man får community day attackerna. Antingen är det ju en fast attack eller en snabb attack. Någon av dem är det liksom på olika. Åh, så försvann Chimcharen. Men jag har ju redan. Fick ju redan nu en shiny. Vi ska se om vi har något som kommer upp. Om vi har något ägg som är på väg. Vi har ett ägg som är när som helst på väg. Och som ni ser, det går ju mycket, mycket snabbare att kläcka ägg. Jag är lite sugen på att sätta på mina 7:or, men... Vi ska se, ja vi har en Turtwig som dök upp istället. Den hade varit nice att kunna få shiny nu på det här eventet. Och där kläcker vi ett ägg. Kom igen, det var någonting roligt. Det här är väl ett från, jag vet inte. Ja, den här. Pidow. Okej, vi kan kolla om IV:et är superbra.
Ivet är ganska bra faktiskt. Vi ska ta en check nu på vad vi har lyckats få. Alltså då i shiny väg. Vi har Rolson som är riktigt, riktigt fint. Riktigt bra IV. Och vi har Mudkippen som inte har lika bra IV men fortfarande shiny. Och vi har Chimchar med 15 attack. Och jag är svårt att säga vilken är det, men kanske Rolson. Och sen Chimcharen och sen Mudkippen. Vi ska se nu bassar det till här. Kan det här bli våran sista shiny? Så nu har vi kört i ungefär lite mindre än 40 minuter. Och Lörren är fortfarande kvar, för de håller ju på i 3 timmar såklart under Community Day. Det hade jag ju glömt bort igen. Men det var allt för det här avsnittet. Jag hoppas att ni gillar det. Jag tycker det var kul att jag kunde spela in ett avsnitt här för er och för min egen skull. Det är riktigt, riktigt roligt att göra det. Så lämna jättegärna en like om ni gillar det här. Prenumerera jättegärna om ni är ny på den här kanalen. Det skulle betyda jättemycket för mig. Tryck på den här lilla klockan. Och nu allihopa får ni ha det så himla bra. Så ses vi i ett nytt avsnitt här på Johans Pokémon Go. Ha det så himla bra nu. Tja då! Vi är ute på ett äventyr nu under julen, en hel veckas äventyr. Vi ska till Vemdalen och åka skidor. Det ska bli ja! Jag har försvunnit. Tackat till 7000 prenumeranter. Kan jag mata den ner nu? Alltså nu, vadå, är det bra om jag leker med den?